Good morning, motherfucker. Good morning. Det känns som det kommer vara julmusik under sörset idag faktiskt. Just nu så är det jävligt många städerskor här inne. Jag vet inte vad som händer. Vi tänkte gå till Bauhaus men det känns lite konstigt. Det är bara heminredning och vi ska dit så bara. Gud, jag ska ha nytt handkran och handsaft. Hand. Vad fan heter det? Inte saftblandare. Vad fan heter det? Blandare bara. Blandare heter det. Yeah boy. Pinning på den sexiga tröjan. Ja, det är sexy som fan. Det är Games tröjan liksom. Ja, det är fan fett. Nu är vi inne här. Och det är dags att köra lite flips. Men nu kör vi liksom Supertramp och Foam Pit. För det är typ det enda som finns. Det finns ingen annanstans än Linköping. Eller jo, det gör det ju, men jävligt långt bort från oss. Ja. Det står 49. Så 11 minuter kvar då tills session börjar. Så nu är vi inne på jump. Men börjar med typ ball out. Vad fan säger man? Ball out vortex va? Vortex är 360 och sen till framåt så här. Det där var typ 270 och sen side ut. Det där var lite halvläskigt. Jag chillar nog lite på de där för det var fett jävla. Lika bra här, kommer bli full. Overtwister eller? Fuck, KD5. Kanske kan dra KD7. Det skulle vara sjukt. Okej, så new learn i warm-upen typ. Dub front till dub ball-out. Jag har varit rädd för den här aslänge men idag gjorde jag det. Jag bytte till t-shirt också nu för det var jävligt varmt. Den där kan du sticka. Ja, jag ska försöka sen alltså. Ja. Så jävla läskigt, det känns som jag ska whiplasha så. Men fan vad nice, en till new learn. Bara kör lite chilltricks för tillfället. För det har inte ens gått en timme än och när timmen är inne, nu är det dags för bangers. Så vi kör bara en chill dubside liksom. Den där var fin. Sjukt! Kör lite tricking. Jag ska köra tricking. Jag vet inte om Joel ska köra tricking, men jag ska köra tricking. En skuttfull blir det nog i alla fall. Ja, kom på lite nya moves för när Joel var bytte tröja. Så bara kör jag lite, sen kom jag på massor med jag ger typ bara på en minut. Så det är nice här. Jag fastnade med strumporna sådär. Strumpor är inte bra. POV-flip! Sketcher som fan. Jag fick dem asklint förut, men nu bara, nej. Inte bra. Inte bra, mycket mok. Mycket mok. Jag tycker det inte är nice. Okej, ändra trick. Ja, nu ska vi testa en kort dubb. Det är så jävla svårt att twista två, va? Kort dubb? Ja. Jävlar, det är skott full först. Det där var snyggt. Handa så här och sen bara. Ja, det var typ en 720 fast 270 var ju i marken då. Det är liksom polyanske lite. Så jag kör tricking-klipp, jag med. Jag är inte så bra på tricking, eller i alla fall inte här. Jag gillar framework, tricking god mer. Förlåt, jump, men det gör jag faktiskt. Men nu kör jag skuttfull för det kan jag göra överallt. Oh. Snea min tå. Redo. Wow. Jag har typ sträckt i baksidan av låret, det är därför då. Jävla ont när jag kör flatt. Min specialitet är ju supertrampen liksom, den är rolig. All right, nu är vi vid airbaggen. Där har vi faktiskt börjat köra mer nu. Så vi ska testa, där står en liten plint uppradad där. Titta. Ja, där är plint. Här är inte plint. Där är plint. Det är ansiktet på. Ja, vi kör pimpflip, det är så här. Aj, jag har sträckt min röv. Jag kör nyss, vad heter det, back free på den här smala kuben här. Det är inte farligt så, men det känns så jävla äckligt. Tänk om man landar så här. Och sen bara, den blir lite så här halvrätt. Men vi kör ändå, för det var rätt easy. Åh, jag har sträckt arslet så in i fan. I hate flat. Nej, det gör jag inte. Hata kroppen. Okej, nu är vi färdiga med session. Det svettig ser ut på en skala till 10. Det ser svettig ut. Det här var riktigt intensivt alltså. Men en sak vi inte har visat än, det är att vi filmar en edit nu kör. Det här kommer fet edit. Let's go.
Dags att sticka härifrån. Efter typ en timme av duschade. Det var typ lite tvål på golvet och det var gled så här. Det var asroligt för man kunde göra så här. Och man gled som fan. En timme senare så nu ska vi gå och äta på det heliga Subway. Gott som vanligt. Du är övermätt. Jag är på gränsen till övermätt med alltså. Men Subway är livet liksom. Fuck Dunkin when you have Subway liksom. Sallad på tungan. Wow. Nu har vi ätit båda har typ hälften matkoma alltså. Vi ska försöka göra lite flips ändå. Beautiful. Nej, det är kallt om händerna. Det är därför jag har dem här. Vi kör lite flips antagligen. Även fast vi är i matkoma. Kör en backflip flat. Fortfarande svinskärts. Kan inte göra så klint när det är kallt ute här. Och titta på mina skor ska du se. Ja, det här är inga bra skor för flip. Men det funkar liksom. Min tröja, alltså det snör den på både t-shirten och i tröjan. De är jättejobbiga, de ska dra ner händerna så här för taxi skitknutigt. De är lite snyggt här på båda sidorna. Jag har faktiskt inga snören alls. Ja, på handskar har du det. Okej, sick. Wow. Se vem som kan göra längst och flest. Vad heter det? Handsprings. Jag startar för jag är sämst. Nu ska vi se hur många du är klara. Yeah, good to go. Vart du med handspring 90. Okej, okay, så nu är vi klara på det där spottet. Nu är vi på väg till gallerian som är er här borta någonstans. Ja. Joel sätter handen i fågelskit. Så vi måste gå och tvätta av där. För det är inte nice att ha fågelskit på händerna. Typ om det är proteinbar så tar det sista så kan man ju ta det med handen. Och där får man in fågelskit i munnen. Så dagens läxa. Ät inte fågelbajs. Nu står jag och tvättar händerna med duschtvål. Skita eller en sån här, nej, vad heter det? Vattenkran, men toan är trasig. Men liksom smarta så här lifehacks liksom. Om du har tvål i väskan så behöver du inte gå till en toalett. Så länge du har en vattenkran så är det lugnt. Lifehacks med Joel. Oh shit, vilka jävla sabelskills du har då. Damn bro. What the fuck? Oh. Det här är ingen, vad heter det, snowscoot jag skulle rekommendera. Om vi tittar här, det fladdrar det här. Och sen om man ska göra tailwhip och bara... Tänk om man gör tailwhip eller barspin och så. Så landar man skidan typ så här. Då tar det stopp och blir en frontflip. Okej, så nu är vi tillbaka i Mjölby. Ni såg ju det där klipp med bandy-grejen. Ja. Efter det så händer det något så lite. Jag ska berätta storyn om hur min sån här mic-grej råkade gå sönder lite förr. Så om ni hör något klickljud ibland så är det för att den där är trasig. Ja, i alla fall så där, vi höll på lite och lekte med basketbollarna. Joel hade en basketboll så han sket hon på den. Slängde den i snoppen på den så studsade bandybollarna. Och sen så studsade den upp och då skulle jag slå tillbaka den. Och så på något sätt så slår jag den med kameran. Paja micken. Du försökte studsa. Bollen. Och så bara hörde man såhär. Fan gjorde jag sådär för då. Ja. Så bandybollar och bara skramla. Och sen drog det in i kameran. Så om du undrar varför hoppa lite snabbt från Linköping till hit så är det därför. Okej, så nu har jag tänkt avsluta dagens vrag. Vi har varit på Jamp idag. Inte så mycket New Lunch förutom ett dubbelbanat för mig då. Jag drog Cold Full. Det var ganska, alltså det var enklare än jag trodde men det var fortfarande läskigt då. Det är helt mycket lite då. Ja, det är det jag säger allting. Hoppas att ni tyckte att videon var bra. Åh, ni gjorde det så tycker ni på gilla-knappen. Jag vill inte skita med. Om ni inte tycker om Apple Pie så trycker ni på gilla-knappen ändå. Så trycker ni på subscribe-knappen. Och kobäran. Finns bara en sak kvar att säga hallå. Japp. Så vi ses i nästa video. Hej!